som idrottsministern kan inte det ens något som jag tror är viktigt för en idrottsintresserad person att vara idrottsminister. Och så ser det ut alltså. Vi knyter ihop säcken då. Vad nästa söndag? Vad betyder det då för idrotten det här valet? Ja, jag läser om de olika valmanifester. Jag kommer att få en roll så betyder det valet. Jag har så mycket för det. Flera partier nämner det som det blir ut. Många partier gör det. Moderaterna säger i sikt att man vill använda idrotten för integrationen. Att man vill liksom ha idrottslyft för att lyfta integrationsfrågorna. Sen har jag några av de frågorna som vi var inne på i inslaget. Om idrottsplatserna utanför det här talar jag idrottsrörelsen om behovet av att kunna bygga ut renoveringar, få lite nytta för ungdomar och idrottare. Det är en fråga som är väldigt viktig för idrottsrörelsen, men det verkar vara väldigt frånvarande i den politiska debatten. Så inte jättemycket idrott nästa söndag helt enkelt, kan man säga? Nej, det tror jag inte, utan det är andra frågor som är viktigast just nu för väljarna. Ja. Tack Mats! Nu ska vi till Nederländerna där det körs Formel 1 idag. Max Verstappen tog en övertygande seger på hemmaplan i Nederländernas Grand Prix inför ett stort publik. Verstappen startade från pole position och han var aldrig riktigt hotad i kampen om första platsen. Nederländaren rullade över mållinjen som ohotad segrare och han utökade därmed totalledningen i mästerskapet. Russell åkte in som tvåa och Leclerc fick nöja sig med en tredje plats. Samtidigt som Verstappen alltmer närmar sig en andra raka. Rafael Nadal hade inga större problem med att besegra fransmannen Richard Gasquet. Men efter två enkla set, 6-0 och 6-1, fick spanjoren det något kämpigare i tredje. Nadal längst ner i bild var pressad, men spelade till sig två matchbollar i ställning 6-5. Och det blev serien för Nadal, som nu ska möta